Nej men senare. Nu är det alltså höstpromenad. Höstfredagspromenad kan vi säga. Alltså det är ruskigt väder. Ni säger jag har en ny jacka och det. Ja. Sen har jag en svart kofta för jag ska byta om till min grå kofta sen. När jag kommer in och det till jobbet. Och så idag är det regn och det. Så att ja. Regn och bilar på den ena sidan där. Jag vet inte. Nu är det höst typ riktigt då. Och så, ja, jag spelar in den här i förväg. Och jag har grubblat på en sak sist. Jag tror jag sa det i förra videon, tror jag. Jag vet inte. Då jag testade bara Burbells nya teambar och det. Med kokos, och jag tycker inte om kokos. Så något är det jag skriver. Men det är smaksaker det. Ja. Och det är lite trasiga bilar på ena sidan. Otroligt. Otroligt, otroligt. Så, ja. Ja, det är en lastbil bara. Så, ja. Ja, vi väntar lite. Ja. Så ja, då är vi tillbaks. Det kommer lite folk ibland gå. Ibland när jag ska filma och det. Mm. Hur känns det att det är fredag? Ja? Jo, men det känns bra. Jag gillar fredag. Fredag är det. Mm. Så, ja. Ja, men då för att kaféet som tittar på den här höstpromenaden. Så säger jag gilla. Och kommentera och renovera. Sätt på ringklockan och dela som är sen i alla sidor. Förlåt om jag pratar lite konstigt. Jag tänker så mycket på symptom. Ja, ses i nästa video. Hej då.